innan jag sätter på att börja spela in den här videon tänkte jag bara säga att kommentera här nere vilka dagar, 3 dagar i veckan så jag kan ladda upp och tider som det passar er när ni vill ha en video uppladdad. För jag tänkte börja så här lägga upp alltså videos i bestämda dagar och tider och så. För jag känner då, ja men det blir bättre helt enkelt än att ladda upp typ var 3 dag. Så kommentera vilken dag som passar dig bäst, vilken tid som passar dig om dagarna. Så kikar vi videon. Hej så allihopa, i denna videon så är jag tillbaka med en ny Matilda testa Musical.ly. I denna Musical.ly-videon så hade jag tänkt göra testa en ny Musical.ly-rörelse. Den här videon kommer inte bli lika lång för jag har inte alls den tiden på mig. Jag måste, om en 10 minuter så måste jag åka iväg. Så jag är lite bråttom nu. Jag får försöka komma ihåg rörelserna helt enkelt så jag kan den snabbt. Jag har tagit inspiration av en från Amanda och Mirabelle tror jag hon heter, men Bella från YouTube-kanalen då. Och det är då från Mirabelles Musical.ly. Okej, då måste jag kolla. Okej, jag gör ett försök nu och spelar in. Men vad fan? Nu har jag glömt här. Vad var det där? Nu måste jag kolla. Aha. Vänta. Okej. Nu kör vi. Okej, det var för bra. Okej, jag tappade bort mig. Vi kör en gång till. Men jag tycker att de var bra, eller? Nu ska jag välja filter också. Hashtag YouTube, som vanligt, när jag spelar in. Jag tänkte testa en till, eftersom det gick så snabbt. Och det är också med Anna och dem. Vänta så här. Okej.
Jag ska kolla på den en gång så försöka hemma. Okej, jag testar att göra den. Den verkar inte jättesvår då. Okej, 5, 4, 3. Okej. Jag börjar om. Jag gick upp för tidigt. Allvarligt. Så, men nu fick ni ännu en video och fan. Eftersom den förra Tista Musical.ly blev så populär så tänkte jag, då kan jag, gud. Och ni, jag fick många likes på den och ja men, ni verkar ju tycka om den. Så tänkte jag, vi kör en till och får denna 15 tummar upp så gör jag en ny Tista Musical.ly och. Men jag hoppas att ni tyckte det var roligt att kolla på videon så hörs vi. Hejdå!